Karriärdagen med fotboll, det är en dag med många olika möjligheter till möten, både på och bredvid fotbollsplanen. Det börjar med en minimässa och en inspirationsföreläsning för unga. Sen är det en lunch tillsammans, företagare och arbetssökande. Och sedan även då uppvärmning och fotbollsturnering, arbetsgivare och arbetssökande tillsammans. Personlig åsikt är att jag tycker att det är ett oerhört bra initiativ av MFF och vi ser det som en del av vår CSR. Vi har varit dåliga på att profilera oss själva. Vi är mycket coolare än vad vi utgör oss för att vara och då måste vi våga säga det också. Ta emot ungdomarna som vill verkligen jobba och berätta typ själv också att en gång i tiden också varit arbetslös. Och, det är bara typ att ta sig hit och söka jobb och hoppas det bästa. Här har man ändå möjligheter med det laget man har tilldelat. Man har en hel eftermiddag tillsammans, man pratar med arbetssökande vad de vill göra i framtiden, ger tips, idéer, pratar om hur vi jobbar och kommer dem nära helt enkelt. Spännande, framförallt för att träffa så många olika människor med olika yrken och prata med dem och se vad de kan erbjuda och vad vi kan få ut av det. För det är verkligen en sån dag de arbetssökande behöver. För det är många som inte vet riktigt vad de ska söka efter, de som är hit och söker jobb. En kul idé sen med fotbollen också att, och sen att det är lunch tillsammans med arbetsgivarna. Så det är ju ganska kul. Vi vill ju inspirera fler unga att både ta några kliv närmare eller in på arbetsmarknaden eller faktiskt börja studera. Det finns många unga idag som inte riktigt vet var finns det jobb, vilka utbildningar leder till jobb och var vill jag arbeta någonstans.